ska vi göra med de länderna som vi tar efter sammanbrottet av det ottomanska imperiet? Vad ska vi göra nu? Det är avtal som det är en sorts fördelning av Mellanöstern efter det ottomanska imperiets liksom slut. Och det hände 1999 som ni ser där. Och ni ser i de där färgerna, den röda till höger här, det är ett brittiskt styre. Den blåa högst upp liksom till vänster, det är franskt styre. Den gröna ser nuvarande Kaukasus i Armenien, det är ryskt styre. Det lilla där nere, alltså det här rosa lilla, det är internationell zon. Och de två mindre färgade, blå, röda eller orange, det ena är fransk liksom inflytande och det andra brittisk inflytande. På det här sättet blir en ny karta av olika stater i Mellanöstern en verklighet. Och en verklighet som vi lider, alltså jag som person faktiskt, jag lider av dess efterverkningar än idag alltså. Kolla, 1919 och idag är 2014, nästan 100 år sedan. Vi lider av det här på vilket sätt. Ja, som ni ser, jag ska illustrera det här genom att exemplifiera två länder. Irak. Okej, okay, som sagt, under brittisk kontroll. Först är monarki. Och Amir Abdulsalam, jag vet inte något som är den första kungen. Men Irak blir självständig 1932. Men det är kungen utropar sig som monark redan 1921. Okej. Okay. Blir republik 1958. Det är ett land som ständigt liksom utmärker sig genom att militärkupp och statskupp som kommer en efter en. Vi har en Basr-regim sedan 1968 till 2003. Och Saddam sedan den herre diktatorn sitter från 79 till 2003 ensam välde i över hela Irak. Och det är 2003 vi har den amerikanska invasionen och 2014 är ISIS-kriget. Och det är lite historiska liksom, referenser som är viktiga att komma ihåg. Men utmärkande drag för denna statsbildning, för den här nationen. Vi pratar om nationen, och nationen är självfallet som Benedikt Andersson säger, det är en produkt av Imagine Community. Har vi hört talas om Benedikt Andersson? Den föreställda egenskapen. Vad menas med den föreställda egenskapen? För ni som går i statsvetenskap kanske har en teori om nation och nationsbildning och medborgarskap och etnicitet och sånt. Men jag berättar för er, alltså det här den föreställda gemenskapen, det är en sorts gemenskap där människorna inte känner varandra. Men ändå det finns vissa liksom huvud, alltså ramar eller referenser som de delar mellan sig. Till exempel, jag vill exemplifiera, någon från Kiruna, man går ut medvetet om medvetet, men vet att man är från Sverige. Men delar vissa gemensamma liksom, referenser med övriga människor i Sverige. Någon bor i Malmö. Man säger, den som bor i Kiruna, den som bor i Malmö, de känner inte varandra. Men de delar de nationella referenserna med varandra. På det här sättet bildas en sorts gemenskap. Och det är gemenskapen som är produkt av det civila samhället och det institutionen för medborgarskap. Till i slutändan kommer att bli genom det kulturella och politiska projektet. Bilda sig kring ett territorium definierat en stad i mitten, ett språk och en kultur. Så det är nation. Och Irak då, som har funnits sedan 1921 på något sätt. Idag är 2014. Det är nästan halva tiden av Sveriges existens i den moderna bemärkelsen. Först och främst jag måste säga att de kungarna som ni såg under monarkin från 21 till 58, de var importerade. De var inte irakier. De har hämtat ifrån Britten, från Saudiarabien. För irakierna själva inte var kapabla att bli kungar. Det fanns ingen adel eller något sånt. Så dessa är det imported state. Det första alltså från en fram till 58 det är importerat stat. Så det är ett märkande drag som inte funkar. Vad händer sen? Hela kulturella liksom, existensen, den institutionella diskursen, ideologin, liksom, nationstillhörighet organiserar sig. Eller organiseras, eller kretsar, eller grundar sig på den sunni-arabiska kulturen. Eller tolkningen av nationstillhörighet. Vad innebär det? Alla statliga institutioner, som betyder armén,
som betyder skolor och universitet, som betyder trafiksystem, som betyder navigering, som betyder organisering av vägar och all liksom flod och allt som finns i världen. Alla dessa är genomsyras av den sunni-arabiska. Det innebär att de andra irakier är format av flera olika etniciteter och religiösa grupper. De hamnar utanför. Kurder och andra, vad händer när de kräver lika rättigheter? Ja, de är inte vana att diskutera demokratiskt. Det finns ingen demokrati. Antingen du håller dig i käften eller tyst och säger ingenting och du underordnar dig. Eller det blir ditt öde, döden. Så det, vad händer i Irak? Ja, men det är, man blir attackerad kurder med kemikalier 1988. Staden Halabja där bara över en minut. 5000 människor dör och 10000 blir skadade. Och det är inte nog med det här, utan man fortsätter med sin förintelsekampanj och det finns 182 000 människor i dödade. Många av dem redan är begravda i öknen i Irak. Så det är vid sidan av det här, så det är sunni-arabiskt exploderande och samtidigt det är en form av stat som det jag inhämtar det här begreppet, jag lånar från Ibn al-Khaldun, det är en arabisk sociolog från 1300-talet, väldigt relevant än idag, det är asabia. Vad betyder asabia på svenska? Det är gruppkänsla genom blodet. Att människor ur en klan, eller bruderskaps liksom gruppering, eller liksom just det där nationsavstuderande, om det är långvarigt över 400 år, dessa identifierar sig med varandra och tillsammans bildar liksom makten kring statsapparaten. Och det då har varit liksom karaktäristiskt för den här irakiska staten. Och den är en som kallas på franska en etalantier, en rentstat. Vad menas med det här? Rentstat är motsatsen till den produktiva staten. Den produktiva staten, du är medborgare, du betalar skatt, eller hur? Och är du med du betalar skatt, staten är ansvarig, ansvarsutkrävande, inför dig som medborgare, att liksom redogöra för sin budget. Du vet hur mycket pengar ska gå till exempel till ja, en socialdemokratisk ledamot som lönare. Hur mycket pengar dessa offentliga människor har. Hur mycket de har betalat i skatt. Hur mycket dessa spenderas. Hur mycket investeras i sjukvården. Hur mycket spenderas i trafiken och så vidare. Och inte nog med det här, du kräver också politisk representation. No taxation without representation. Du betalar inte en enda krona skatt om du inte representerar det i lagstiftningen. Inte går ut i val och rösta. Men motsatsen till detta är rantestat. Vi har olja och pengar. Inget val. Jag är herre för livet ut. Om jag dör ska jag inte prata om det. Vi är liksom odödliga som mitt namn. Vi dör aldrig. Men det är om det händer så det är min son. Det är inte den äldsta sonen alltid. Typiskt Mellanöstern. Den näst äldsta sonen ska ta min plats. Och det ska vara evighet. Du ska inte kräva representation. Du får pengar av mig. Du får resurser. Både material och symboliskt. Vad är det som jag kräver egentligen av dig? Att du ska underkasta dig mig. Att du ska ständigt visa din lojalitet. Och om du känner människor som är din bror och inte visar lojalitet, du ska ange honom till mig. Jag ska gripa honom och kasta honom i fängelse och avrätta. Dessa är typiska stater som har blivit jätteexkluderande gentemot grupper som inte identifieras med den modellen som härskar. Och vad hände 2003? Det är viktigt. USA kommer. De tar på den irakiska regimen. Saddam, sunni-arabien försvinner. Men det är shia-muslimer som tar man. De gör exakt samma sak. Så det är en revenge state, det är en hemstat. Vad har ni gjort på oss? Nu är det vår tur. Gripa dem, döda dem, och förinta dem, och sätta dem på tortyr i fängelse. Applicera olika liksom, medel på dem. Självfallet, det som återstår för dem det är ISIS. Vem bryr sig ISIS är brutal? Om ISIS kommer och räddar mig från till exempel den shia-muslimska regimen, jag går ut och applåderar. Precis som människorna i staden Mosul gjort det. Så jag vill jättegärna att ni tar det i minnet hur komplex denna bild är. Och den har massor med olika ingångar. Och den ska förankras i det riktiga kunskapsfältet. Samma med Syrien mer eller mindre. Under fransk mandat
från 19 till 44. 44 är självständig. Och det är mina sista bilder så småningom. Basco-skimen kommer till makten. Ser ni, det är 66. Idag är 2017. Hur många år blir det? Ni som är bra på matte, faktiskt, jag kan inte. Från 60, ser ni 48 år, eller? Samma regim. Ingen möjlighet att du byter ut dem mot någonting annat. Mot något bättre till och med. Får inte. Och när Bashar al-Assad, eller hans pappa Hafez al-Assad, går ut i val, att de vill bli president, det finns inga konkurrenter. Det känns som att det är en sån där för hästarna, det finns bara en häst. Oavsett hur fort den där hästen springer, det är den där hästen som vinner till slut. Vet ni hur många procent får de av rösterna de får varje gång? 98,9 något sånt, eller 99,3. Jag undrar varför de inte får 113% av rösterna när de kommer långt in. Så det är verkligheten av dessa människor. Och det är startat och därför blir det en revolution i Syrien. Det var verkligen bra från början. Det var människor, demokratiska krafter, ilika när det hände i Egypten, i Tunisien. De ville ha förändring. Vet ni vem var som gick ut och demonstrerade först i staden Homs i Syrien? Det var barn. 14-15-åriga barn. Men de kände genom sina föräldrar att de var lidande. Herregud, vilket brutalt, liksom repressivt förtryck för dessa barn. De blev gripna, dödade och utsatt för sexuellt övergrepp. Många av dem i syriska fängelser. Så det var det. Om Syrien ville liksom släppa de demokratiska krafterna, skulle gå med att allmänt val någorlunda fritt, så det skulle inte ha funnits i den där situationen. Där idag 10 miljoner av dessa människor är flyktingar. Nästan en tredjedel av Syriens befolkning befinner sig antingen det här intermediate displaced people inom Syrien eller utanför syriska gränser. 10 miljoner. Och det fortsätter än idag. Och det kommer av dem kanske 30 000, 35 000 till Sverige av dessa flyktingar. Det är samma Assyrias stat. Minoritets stat. Alltså vet ni, Syrien består av väldigt många olika etniska och religiösa grupper. Det finns massor av 12% av syrisk befolkning är kristna. Av olika liksom, bekännelser av olika tillhörighet. 58% är sunnimuslimer. 5-7-8% är kurder. 12-13% är alaviter. Alaviter ska inte förväxla med de alaviter som finns i Turkiet, utan det är en sorts också gnostisk religion. De identifierar sig med profetens dotter och profetens liksom svärson, och de säger att de är efterträdare av det här. Jag ska inte gå in på religiösa tolkningar. De är 12-13%, men de härskar över Syrien under 48 år. De representerar bara 13% av Syriens invånare. Assad-familjen, alltså. Så ni ser alltså hur fatalt den där psykiska avtalet och statsbildningsprocessen har blivit för vanliga folk i dessa länder, både Irak och Syrien. Och det är väldigt repressivt. Och det finns till exempel massvis med människor, främst kurder i norra delen, 250 000 av dem. De är statslösa. Vad betyder det? Att de har ingen officiell papper, de får inte skicka sina barn till skolor, de får inte köpa och sälja hus eller andra liksom properties eller bilar eller någonting. Utan det får, alltid måste finnas någon annan som är medborgare som kan göra den där transaktionen för de där människorna. Så det blir konsekvensen av det som vi har idag i Irak och Syrien. Som ni ser, och det är verkligheten av dessa två länder. Den mörka eliten, det stora vasta territorium av dessa två länder som befinner sig under ISIS kontroll. Det gula både Irak och Syrien under kurdisk styre. Den till vänster är syriska regeringen och den röda alltså irakiska regeringens styre. Och de prickorna är disputerade, det finns alla möjliga krafter som krigar med varandra. Jag ska berätta säga några ord om kurder. Kurderna i Irak sedan 1992 har en form av självstyre.
Som sagt, jag precis berättat för er, alltså 30% av den politiska kåren är svenska. Det finns hur mycket som helst svensk jättar. Och jag är en som har forskat faktiskt av transnationalism och diaspora och det som har att göra med hur till exempel två former av tillhörighet går in i varandra. Du som är från Bosnien, du delar liksom, så det är representativt just på den modellen. Och det är inte att du många gånger ungdomar säger om det är varken det ena eller det andra. Nej, faktiskt du är både och. Så det går att kombinera olika former av identitet. Framtiden är din. Titta på Samir Abu Aida, så han kan arabiska och kultur och han är svensk också samtidigt. Så det är det som vi kombinerar. Sen Syrien, kurderna lyckas att upprätta tre stycken kantoner i tre olika städer. Men det är som precis sagt, det är under hot av ISIS-attacker. I Turkiet, hur går det för kurder? Det är förhandlingar och konflikt sedan jättemånga år. Iran har jag satt frågetecken. Kurderna lever under förtryck och har inga rättigheter alls. Och det är kurderna just nu utformar och utgör en av de huvudaktörerna i kriget mot ISIS. Inte minst genom kvinnliga soldater. Och det är där liksom fältet, det är där kurderna bor. Så ni ser alltså det är fyra länder, Iran, Irak och Syrien och Turkiet, men inte minst som sagt en ganska omfattande diaspora, 800 000 barn i Tyskland, 60-70 000 i Sverige. Det jag berättar för dig, 60-70 000 kurder i Sverige, de visar på mer dynamism och liv än till exempel 800 kurder i Tyskland, och det är min forskning som visar det. Näst sista bilden, just nu finns en allians som pågår, en koalition mot ISIS, det är USA i spetsen tillsammans med 40 länder. Turkiet och Iran har ambivalenta liksom, förhållningssätt till detta, och inte minst liksom, fem stycken arabländer i Golfregionen. Kurder finns. Varför Iran har en ambivalent? Liksom? Iran, okej, de är missnöjda med ISIS, men de är inte på långt. USA vill förinta ISIS, eller reducera ISIS styrka till väldigt minimera eller reducera till det den blir icke-skadlig. Men samtidigt USA vill att beväpna den syriska nationella koalitionen och framförallt den syriska fria armén. Och det ska de köra på en regimskifte. Och eftersom den syriska regimen är historiskt allierad med Iran, Iran vill inte gå så långt utan de vill stanna bara halvvägs. Och Turkiet som anklagas för de också indirekt eller direkt har hjälpt ISIS, är de är tvungna att ingå i den där koalitionen. Så det är ganska, det är inte att alla liksom njuter att kriga mot ISIS, utan det finns väldigt många olika intresseregimer och de aktörernas intresse kolliderar med varandra. Ganska drastiskt. Än så länge det är ISIS som är gemensam fiende och förenar dessa, men det är väldigt oförenligt fält. Och Assad-regimen som också säger det jättebra, men ni ska bort ifrån mig. Regimen är utesluten ifrån den där koalitionen. Framtidsperspektiv är sista bilden. Enligt min tolkning, bedömning, dessa attacker och dessa markoffensiv som kommer att organisera genom kurder och den fria armén av Syrien kommer att ta på ISIS kraft. Men det är inte någonting för imorgon, utan det kan ta ett antal år. Och det är beroende på hur mycket lyckas vi att bilda nya liksom, politiska sammanslutningar, nya regeringar där människor känner sig inte utsatta eller förtryckta som är exkluderade från liksom, maktsfären eller besluten. Det är också viktigt. Så enligt mig, Mellanöstern fungerar inte enligt den gamla modellen. Det har aldrig funkat. Dessa har inte varit riktiga stater, de har skurkstater. Som jag kan beteckna dem så här. Så vi behöver en ny Mellanöstern-karta. Jag menar inte att nya självständiga stater. Men det måste finnas en politisk lösning på det gamla. Och framförallt, jag vill se någonting i den mentala strukturen. Att vi upplever någonting mentalt. Att det finns tydliga ramar vi kan identifiera oss med. Jag ska berätta om en utsaga av en fransk forskare av tunesisk bakgrund som heter Zeki Lerdi. Han skrev något intressant om Sovjetunionens fall. Han sa att det fallet
i det materiella, i det politiska, inte så viktigt. Det som är viktigt att se det här är det diskursiva. Hur vi känner efter det här. Det fanns innan det här fallet två referenser, två block, två imperier, det kapitalistiska och kommunistiska, som utgör det liksom enkla ramar för människor att identifiera sig med någonting. Nu en sida är borta, så är vi vilsna i det här. Jag vill se någon referens i Mellanöstern som gör någonting i mentala kartan på människor att vi inte längre vilsna. Jag lovar er, jag lovar, det finns massor med demokratiska krafter i Mellanöstern. Det finns sekulära krafter, men det är krig när situationen blir så polariserad, så liksom drastiskt att de liksom parterna krigar med varandra. Bästa demokratiska krafter försvinner. Det finns jättemycket av den kvinnliga rörelsen, av demokratiska krafter. Och det är det enda sak som vi måste liksom investera i, det dessa demokratiska krafter ska främjas. Och en sak också är jätteviktigt. Islam som institution, och det är min personliga hållning sen, måste reformera sig. Det måste komma röster ifrån de höga islamiska institutionerna, vare sig det är Egypten, i Saudiarabien, någonstans i Europa eller i Iran. Att de säger att den där religionen, hur man tolkar det här, ska vara anpassad till det livet idag. Precis som kristendomen gjorde det en gång. Det var inte lätt övergång från det föregående till det andra. Det betyder väldigt mycket lidande för människor i Europa, inte minst första och andra världskriget, alltså del av den där moderniseringen. Så det blir jätte... Och det är samma sak. Det måste finnas inom den islamiska världen som kan komma med nya tolkningar. Jag berättar för er, under medeltiden, Europa finns i mörkret, då det fanns faktiskt väldigt intressanta filosofiska liksom, inriktningar inom islamvärlden. Och de hade Bagdad som huvudort. De till och med diskuterade Gudens existens med varandra. Det fanns en rörelse som arabiska till Mu'tazila. Det betyder de rationella, de rationalisterna. Till och med de sa att böckerna här. De sa att vi utgår ifrån förnuftet. Precis som Kristus, alltså det här den europeiska moderniteten och civilisationen gjorde under liksom 1700-talet. Förnuftet ska vara drivkraften för allt. Det är Koranen, alltså religiösa böcker och texter, och det är andra böcker. Dessa religiösa texter, de är antingen för förnuftet eller för mot förnuftet. Och de är för mot förnuftet, så de ska bort. Men om de är för förnuftet, de ska bort igen. Varför det förnuftet behöver inga religiösa liksom, texter som stöd? Så det finns demokratiska krafter och diasporan, inte minst den bosniska, kurdiska, somaliska, alla liksom migrationsgrupper och gemenskaper som finns i europeiska länder, i Sverige, i Norge, i Finland, i Tyskland, i Frankrike, i USA, i Australien, i Nya Zeeland, i Storbritannien, i Belgien, i Holland, i Spanien, i Portugal, alla dessa länder, då utgör en väsentlig liksom kraft i den demokratiseringsprocessen. Jag är någorlunda optimistisk. Det känns att det är så där födande verk som Mellanöstern går igenom. Låt oss ju alla vara optimistiska. Tack. Från ISIS perspektiv betraktas han som otrogna också.
eftersom de avviker ifrån den rätta tolkningen av islam. Så de säger, för att liksom åstadkomma den islamiska staten, det är så att vi måste liksom se till att inhemska element försvinner först. Det vill säga de ger sig på Hamas innan de ger sig på Israel. Det är det i relation mellan Hamas och Israel. Däremot om Jordanien, ja, men de har lyckats enligt mig på grund av två faktorer. Varför det som hände i Irak, tre faktorer i Jordanien, inte hände i Jordanien. Jordanien kulturellt och religiöst är mycket mer homogent som land än Irak. Irak det är, du vet, alltså alla kristna grupper, kurder, sunni-araber, shia-araber och andra liksom sammanslutningar, etta religiösa, mindre religiösa och sekulära. Men däremot i Jordanien det är homogena, alltså kulturellt. De är sunni-araber, och sunni-muslimer och araber. Och det finns också kristna. Det första för mig, det är mindre benägen att generera konflikter. Två, kungafamiljerna har varit ganska duktiga. I nödsituation, de brukade komma med lite reformer. Och de gav uppdrag till exempel civila personlighet och andra att utforma saker och ting. De där lilla reformerna har räddat dem i olika etapper. Annars det fanns också revolter mot det. Och sen mer än halva befolkningen i Jordanien, de är palestinier. Och palestinier än så länge var inte intresserade att kolla på jordanisk politik eller inhemsk politik. Att fokusera, att ta bort liksom kungamakten. Utan de har fortfarande fokuserat på vad det händer mellan Israel och Palestina. Det är de tre faktorerna gör att Jordanien går ifrån Irak jämfört. Jag har tänkt på tillflödet av vapen och ammunition, för det kan inte vara utövliga tillgångar. Ja. Alltså det är Mellanöstern har varit lojala stamkunder för både Sovjet och USA och västvärlden, inte minst Sverige. Jag bara berättar för det 14 000 människor blir antingen dödade eller lämnade med komponenter av svenska tillverkade miner som blev ihopsatt med italienska liksom, produkter. Så det har alltid funnits flöden av vapen inne i Mellanöstern. Så om du startar i gerillakrig och vill, det är väldigt lätt att komma åt dem. Och inte minst senast ISIS som gjorde, liksom det skrämde bort den irakiska armén. Vad händer? De lämnar efter sig de högavancerade amerikanska tillverkade vapnen som de konfiskerar och de gör kriget mot de som ägde det här vapnet innan. Så det är den risken. Det finns olja och så länge finns olja och det finns liksom länder som är både de exporterar och de tillverkar så det kommer den där ekvationen inte rubbas. Och fortfarande de här politiska krafterna i Mellanöstern, alla länder. För det finns inte, de är inte demokratiska rivaler till varandra, utan de är vapenrivaler till varandra. Det är fortfarande utrustning är huvudmålet. Och det är inte minst ett land som Iran, varje dag kommer ut hitta det nya tillverkade missil som jag kan nå planeten Mars genom det här, hitta och det är mina atombomber och det är samma sak med andra länder, Pakistan och Turkiet och så. Tyvärr, men det är en bra fråga. Hur ser du på USAs inriktning på konflikten? Alltså jag måste säga en sak. När USA invaderade Irak 2003 alltså. Jag vill inte liksom analysera det historiska USAs roll i hela tiden för det kalla kriget. Men jag tycker den där invasionen var gjort på ett väldigt klumpigt sätt. Och USA hade noll kunskap om irakisk sociologi. De trodde att alla människor kommer att bli tacksamma när de tar bort liksom Saddam Hussein från makten. Det var inte fallet. Utan verkligheten är helt annat. Verkligheten går i olika sociologiska riktningar, i olika politiska sammanslutningar, olika formationer. Vi pratar här grovt om sunni-araber, shia-araber och kurder. Men det är inte bara det, utan under dessa stora liksom, religiösa och etniska grupper finns massor med andra subdivisioner eller subdistinktioner.
eller subgrupper som de befinner sig också i konflikt med varandra. Det är otroligt komplicerat. Så USA, George Bush i spetsen, de brydde sig inte om det här. De kunde inte ens lyssna på det här om någon uttryckte sig. Så det var jätteklumpigt. Och vad händer? Det som är gjort är gjort. Och 2011 i USA bestämmer sig att dra alla sina soldater ur det här landet i Irak. Vad händer? Det känns som att de lämnar liksom nyckeln till den trasiga bilen till den irakiska regeringen, vilket agerar i händerna för den iranska regimen. Och det är Iran som söker ständigt konflikt. Alltså, Iran har aldrig varit en stabilitetsfaktor för det här. Så det är också återigen ett stort amerikanskt misstag som gör. Men det är hela planen från början var det fel. Ja, för mig alltså personligen, jag trodde på mer liksom ingripande från världssamfundet, från FN, med, du vet alltså, FN kan inte agera ensamt. Men det är min bit av det här. Och vilket som har gjort att det går i snett. Och fortfarande tycker jag de gör fel. De insisterade att bibehålla en enat Irak. Och det är bara Obama som driver den där politiken. Och det är totalt fel. Det går inte. Du måste lösa det på ett annat sätt. Som sagt, jag kräver inte nya statsbildningar. Men däremot det måste finnas nya politiska lösningar som inte är lik det som har funnits sedan liksom 100 år tillbaka, från 1919. Jag tror det som du säger, alltså det här ändå tycker jag, den har en form av organisation, men fortfarande jobbar som nätverk. Men det är alltid för Bagdadi som kalifat, alltså det måste finnas någon profet eller någon efterträdare till honom. Så blir en sorts andlig ledare för muslimer som lever eller bor under hans territorium. Och dessa visar lojalitet som heter bayta på arabiska. Det vill säga att liksom placera deras högerhand i hans vänsterhand. Det betyder att jag är lojal mot det, alltså livet ut. Så Abu Bakr Baghdadi har en sådan funktion. Men samtidigt har han en del av governance. Det vill säga att han också måste styra över ett territorium. Det måste finnas provinser, det måste finnas förmögenhet som kommer in och går ut. I alla fall de har en modell av form av statsbildning som har visat. De har två länder än så länge, det är Irak och Syrien. Han har utsett två emirer, eller två härskare, eller två deputis för dessa två länder. Och de i sin tur liksom härskar över varsitt sex stycken provinser. Men det är väldigt volatil, alltså det är ständig rörelse, ingenting statiskt i Mellanöstern. Men, och Abu Bakr Baghdadi samtidigt krävde andra islamiska rörelser runt om i världen att visa hand om lojalitet och underkasta sig honom som det heter på deras språk. Och Al-Qaida vägrade att göra det här. Ayman al-Zawahiri som är andra män av Al-Qaida efter Osama bin Laden säger, men det här det ni gör alltså, det strider mot islamisk regel. Vi tar avstånd ifrån det här. Och de gjorde det. Och de grupperna som identifierar sig med Al-Qaida i Syrien, framförallt Jabhat al-Nusra, de befinner sig i krig mot dem. Så det finns en inslag av organisationer med mycket nätverk och de där nätverken har olika militära band till exempel. Du har en grupp från Tyskland, du har en grupp från Tjetjenien. Dessa är människor som bildar sina nätverk och driver många gånger i sin politik eller sitt vad ska man säga, skräck utan att de har någon kontroll uppifrån. Ja, exakt. Det är på en mycket mer institutionellt och mycket mer centralt och samlat. Eftersom han befinner sig i krig så man har svårt liksom att definiera honom. Men han finns och han nämns liksom som ledare eller som andlig ledare för den där rörelsen eller nätverket eller organisationen. Ja. Sista frågan då. USA är idag igång lite. USA, de har blivit liksom,
jag har räddat mycket marktrupper på grund av det som är misslyckande som de åker tidigare i Irak, i Afghanistan och andra platser. Men däremot de kombinerar det så de, jag tror dessa, alltså rent militärt sett, alltså, jag vill inte se det som en politisk hållning i vänster höger alltså. Men däremot rent militärt sett, dessa har faktiskt haft effekter på de krafter, eller de styrkor som krigar mot ISIS att liksom flytta på sina positioner i positiv riktning. Det är väldigt effektivt. Så de är avancerade vapen, de sitter hemma och sover på det, bara trycker på knapp och de är så liksom formulerade på datorer och det faller precis på den plats de vill. Så det har varit väldigt effektivt. Men samtidigt marktrupper, hur ska de fixa? Redan finns kurder, de är organiserade men de kommer att utrusta den syriska oppositionen, den moderata oppositionen som heter den syriska fria armén eller nationella gemenskapen, den här koalitionen för att göra krig mot ISIS och samtidigt senare för ISIS ger sig på den sittande regimen. Det är USAs strategi. Men, och de, som ni vet, USA är inte längre den där ensam imperialistkraft i världen. USA kan inte genomföra sina planer utan andra steg. Så det är därför John Kerry reser liksom på heltid, både natt och dag till alla länder, att övertyga de andra, framförallt Turkiet och alla arabländer, att gå med på den där koalitionen. Och de har lyckats det. Så det kommer att bli bomber uppifrån och marktrupper av lokalbefolkningen där. Thank you.